Vilken färg som representerar en kurs, det är ett personligt val och kan alltså se olika ut för alla deltagare i kursen. Du klickar på prickarna och väljer vilken färg du gillar. Det är också ett personligt val hur dominant färgerna ska vara. Och det väljer du här uppe på prickarna. Där kan du välja att ha färgöverlägg eller att inte ha färgöverlägg. Men vilken bild som representerar kursen, det är ett val som läraren gör och som därmed blir lika för alla i kursen. Och du som är lärare, du väljer genom att klicka på kursen som ska få en bild. Och sen på inställningar. Och välj bild. Och här kan du ladda upp en bild från din dator. Antingen genom att klicka eller genom att helt enkelt dra in bilden om du har den på din datorskärm. Jag tar bort den igen så ska jag visa det andra alternativet. Så jag tar välj bild en gång till. Och här finns någonting som heter Unsplash. Och här hittar du foton som är fria att använda och du behöver inte ange fotografen. Du söker på engelska. Och här finns massor av vackra fotografier. Och det är bara att klicka på den du vill ha som bild för din kurs. Man behöver faktiskt inte spara här, utan när jag nu går tillbaka till översikten så finns bilden här och det gör den också för alla andra deltagare i kursen. Det här gick ju supersnabbt så jag ska avsluta med att ge dig ett bonustips. Ett problem som åtminstone drabbar mig rätt så ofta. Här har jag en annan kurs och där har jag redan laddat upp en bild och sen har jag råkat slarva bort den bilden och nu skulle jag behöva använda den i ett annat sammanhang. Då går det faktiskt att hitta bilden på Canvas. Jag går in i den kurs där jag vet att jag har laddat upp en bild. Och så går jag till filer och letar efter en mapp som heter Course Image. Och här finns bilden som jag tidigare hade laddat upp. Och här kan jag klicka på prickarna för att ladda ner den här bilden och spara den på min dator igen.